sagt, jag tror att vi kan testa sen 25, 30, 35 någonstans. Jag ska lite mer och pröva lite grann själva. Men när jag gör det så står man på ett ben. När jag böjer nu framåt här så ska jag inte böja knät här bara. För att ju mer jag böjer knät, ju mer jag tar på framsidan. Det var inte det jag vill komma åt. Det är en bra övning i sig, men inte det som syftet med den här. Utan ni står på ett ben, samma sak, spänn upp och så jobbar framåt där, va? Där någonstans. Kanske du ser inte jobba i själva, men ska vi ta en vitt och få min här cykling då? Jag tar den här.